Hej på er allesammans och välkomna till en ny video. Jag har inte vloggat på ett tag, men jag tänker att nu ska det bli förändring på det. Och jag sitter faktiskt i bilen nu, för jag är på väg till kontoret. Min vd skrev till mig igår. Oj, får vänta lite, jag ska bara backa ut. Min vd skrev till mig igår och sa att han behöver att jag kommer in till kontoret imorgon klockan 11 för ett möte. Och jag tror att det är nu jag blir uppsagd. För er som inte vet så jobbar jag med... Alltså jag jobbar som vin- och spritleverantör typ, kan man väl... jag jobbar som ambassadör och säljare för en spritleverantör i alla fall här i Sverige. Så jag jobbar ju väldigt mycket mot nattklubbar, barer och så vidare som är öppet efter 22. Det är ju våran största kundkrets on trade så att säga. Och det är klart att det inte är samma nu när alla måste stänga innan 22. Och det är corona och så vidare och så vidare. Alla ska vara hemma. Så därför så tror jag att jag blir uppsagd nu. Men jag vet inte. Gud vilket ljus det är. Ah, ja. Det får vara som det är. Jag vet inte. Jag är typ inte ens nervös. Men jag, det är väl klart att jobbet inte har varit lika roligt nu när det har varit corona liksom. Men man får ju bara vara tacksam för att man har jobbet kvar. Men jag vet inte. Någon typ av personalförändring kommer det bli. Och det är ju jag personligen som är inkallad på ett möte klockan 11. Och ja, jag har inte spekulerat allt för mycket i det i och med att jag inte vet någonting än. Men ja, jag tänker vi hörs när jag har varit inne på mötet. Klockan är 10:45 nu och jag har mötet klockan 11. Så jag ska bara snabbt in till kontoret och så återkommer jag till er. Gud, varför filmar jag ens här? Det kanske är jättekonstigt, men vad fan, nu gör jag det. Okej hörni, gud, jag ser hur jag ser ut. Jag blev uppsagd. Men det är lugnt. Det är verkligen lugnt. Fan, vi får prata mer om det här sen. Alltså, kolla på mig. Den sidan är ändå ganska bra. Den här är kaos. Jag ska upp och sminka om mig nu för att jag skulle hjälpa Jossan att bli fotograferad. Vilken bra dag att ta det på liksom. Men det ska faktiskt bli ganska skönt att bara tänka på något annat. Ja. Jag tänker att jag pratar mer med er senare och berättar lite vad jag tycker, tänker och känner och sådär. Hej på er. Nu är det dagen efter. Jag sa ju igår, jag försökte få fram där i bilen när jag var ganska ledsen, att jag blev uppsagd igår. Och jag skulle ju hjälpa min kompis Jossan att fota. Eller jag skulle bli fotad av henne. Så jag var ju tvungen att åka hem och sminka om mig för att kunna se någorlunda ut. Jag vet liksom inte riktigt varför jag ska publicera det här. Eller jo, det vet jag nu. Men jag kände lite så igår. Varför ska jag publicera en vlogg där jag säger att jag... Eller visar mig ganska sårbar, förstår ni? Alltså jag kände bara, fy fan vad pinsamt. Vad osexigt, dels. Och var, alltså inte ha något jobb. Men
allting det här beror ju på corona. Det har inte någonting med mig att göra. Eller min kompetens. Eller vad jag kan göra för företaget att göra. Det handlar om att världen ser liksom inte likadan ut längre. Och vi har liksom inte... Alltså våra kunder får inte ens ha öppet typ. Men det är extremt tråkigt. Och jag blev ganska ledsen igår. Jag blir nästan lite rörd nu när jag pratar om det. Gud. Men jag är glad. Jag mår bra. Jag är inte glad för att jag har blivit uppsagd. Och jag är inte glad över händelsen. Men jag mår bra. Det här är ingenting jag kommer gräva ner mig över. Gräva ner mig över eller någonting sånt där. Utan det är bara att ta nya tag. Jag har väl inte riktigt hunnit landa i det här ännu. Men jag kände bara att jag ville förklara läget lite. Jag har alltså blivit uppsagd på grund av arbetsbrist. Men det är otroligt, otroligt tråkigt. Jag missade ju en bit av mig själv, känns det som. Och det var liksom min grej liksom, som jag hade. Det var mina arbetskamrater och min arbetsplats. Och ja, fan, det suger. Men jag... Ja, det är lugnt. Alltså jag har ju 3 månaders uppsägningstid nu. Jag är arbetsbefriad så att jag får göra lite vad jag vill. Så jag har ingen anledning till att jag inte kan ladda upp YouTube-videos nu i alla fall. Och jag pratade lite med mamma och pappa om så här, ska jag lägga upp något sånt här på YouTube? Men då sa de liksom, varför inte? Du är inte ensam i det här. Det är säkert så många som också blir uppsagda just nu. Och det kan alltid vara skönt att känna att man inte är ensam. Nu har jag pratat i 4 minuter och 20 sekunder. Förlåt hörni. Ja. Men jag gräver inte ner mig över det här som sagt. Utan jag kommer bara liksom... Ja, men jag har inte riktigt hunnit landa i det här. Jag fick en fråga igår. Bara, vad ska du göra nu? Alltså jag vet inte. Någonstans har jag tänkt att det här kan komma att hända. Och det såg ni i början av vloggen också. Jag var ju lite småberedd. Men fan, när det väl händer så är man inte så himla beredd alltså. Utan det kommer som en käftsmäll i vilket fall. Och jag blev ju väldigt, väldigt ledsen igår. Jag tror, alltså... Jag är ledsen för att jag är ledsen. Det är så tråkigt att... För jag och min kollega i Göteborg, världens bästa person. Alltså Tärna, du är fan nummer 1 alltså, kollega. Alltså du är underbar och världens bästa kompis också. För den delen. Vi har haft en så sjukt bra arbetsrelation. Jag vet att det är många vänner som kan få det svårare när man arbetar tillsammans. Men vi har inte fått det svårare. Det har snarare bara gett oss en bättre relation. Och det är så himla tråkigt att inte vara hans kollega längre. Och alla andra kollegor. Och jag menar, hela jag är ju... Jag är ju typ varumärket jag har jobbat för. Speciellt, jag har ju bara jobbat för de här sedan jag flyttade till Stockholm. Så att de jag har lärt känna i Stockholm, alltså de associerar ju typ mig med varumärket jag jobbar för. Och det känns lite tufft att bara vara Klara. Och inte vara, alltså, mitt varumärke Klara. Alltså liksom, det känns lite tufft. För vem är jag? Vad ska jag komma med? Och... Sådär. Men jag hoppas att alla ni där ute, jag har inte berättat för någon typ. Men nu blir jag ledsen igen. Jag vet inte om ni hörde när min röst bara darrar ihop. Men ja, jag har inte sagt det till så många. För att jag vet inte, jag dels skäms, jag vill lite, eller så här, jag vet inte vad det är. Men jag bara nej, jag har typ inte sagt det till någon. Förutom mina föräldrar. Nora, min bästa vän, och ytterligare en till person. Och till Jossan igår då. Sen vet ju såklart mina kollegor och alla dem om det. Eller före detta kollegor. Eller ja, vi är ju kollegor fortfarande. Jag har ju 3 månaders uppsägningstid, men jag är arbetsbefriad nu. Så att jag kommer inte jobba någonting. Men ja, skitsam. Så jag har liksom inte sagt det till någon. Och om det är många som kommer få reda på det här genom den här videon, så vill jag inte att... Bara för du och jag är nära vänner, att det känns jobbigt att jag inte har sagt någonting så här. Men jag orkar typ inte prata om det. Faktiskt. Jag och till alla mina kunder. Det är typ det värsta, men gud. Äh.
alla mina fina kunder som jag har fått och liksom den kundkretsen jag har skapat. Det här, ja, det är ett år sedan jag började jobba för det här företaget. Alltså, fan vad jag kommer sakna allihopa och bara ha en veckokontakt med folk liksom. Men jag är så glad att jag har kommit så pass nära många av er, om ni kollar på det här, att vi fortfarande kan vara vänner utanför det här. Sen vet jag ju liksom att de flesta, det är ju liksom, man har ju varit alltså kollegor i branschen liksom. Men det är tufft, alltså jag kommer fan sakna många människor. Min kamera överhettades, så nu har jag samlat mig lite. Nej, jag är alltså på väg till Göteborg, jag har sminkat mig, jag vill inte sminka om mig. Jag ska ta en helg där tillsammans med min bästa kompis Nora. Alltså fan vad glad jag är över henne. Att ha henne i alla mina, alla uppgångar och alla nedgångar. Vi har varit bästa vänner sedan vi var barn. Ja, det är så sjukt. Jag är glad att jag har henne kvar. Men jag antar att jag kommer ha hur mycket tid som helst att vlogga lite. Så jag får väl uppdatera er framöver. Hur jag tänker, tycker, känner. Gud, vad mitt nästa projekt och jobb ska vara. Just nu vet jag inte så jättemycket, men om det är någon mer där ute som också har blivit uppsagd på grund av den här pandemin som pågår just nu, så du är inte ensam. Vi är många här ute och jag tror att det kan vara ganska viktigt att inte hysch-hyssa om det för mycket liksom. Eller ska jag säga, som inte ens säger till mina vänner, att jag har blivit uppsagd ännu. Jag kommer inte kunna lägga upp den. Jag kommer inte redigera så mycket. Utan jag kommer bara slänga ihop de här klippen nu då här i slutet. Och så får det vara. Jag vill bara få ut informationen. Jag har liksom inte sagt till mina vänner. Så jag ska väl inte sitta här och säga att man inte ska prata om det. Men jag lägger ändå ut det på internet liksom. Så att jag vill ändå göra min del i det hela. Men och jag tycker ju att det är jobbigt att säga det. För jag blir ju ledsen när jag säger det. Och speciellt då till en ny person. Och så ska de sitta. Nej men nej gud. Och så. Ja. Så det är därför så är det mycket lättare att bara säga det så här. Och så vet alla. Och tycker inte synd om mig. För jag är glad. Jag mår bra. Jag är taggad på att ta tag i något nytt projekt. Jag lever ju bara för att liksom visar, alltså få se resultat. Jag älskar siffror, så att jag vill ju bara jobba med någonting där jag ser resultat, och jag behöver jobba för att må bra. Men gud, jag vet inte riktigt hur jag ska avsluta den här videon, men det enda rätta är väl att tacka mina fina kollegor. Tack för alla fina stunder som vi har haft. Och tack till min arbetsplats, för att ni har varit en fantastisk arbetsplats och ni har verkligen försökt göra allt ni har kunnat nu i flera månader. Men ja, den här pandemin ser inte ut att avta på ett bra tag, och ja, det fick bli så här nu. Och tack till dig som har kollat, och tack för att du har lyssnat på mig. Vi ses förhoppningsvis i nästa video. Prenumerera på min kanal om ni vill hänga med på min nya resa här framöver. Ett nytt kapitel började väl i mitt liv igår. Nu ska jag faktiskt åka till Göteborg. Så vi syns och hörs. Hej.